fantastisk del av universum. Till den planet vi kallar jorden. Till en värld fylld av skönhet, kraft och liv.
Oj, kolla. Wow. Oj, ja, ja. Oj, ja. Ja, kolla. Thank you.
kolla, wow!
undersöker oss här på Kolmården är du med och bidrar till viktiga insatser över hela världen. Genom Kolmården Foundation samarbetar vi med mängder av initiativ som alla går ut på att rädda och återplantera hotade djurarter och hjälpa naturen läka sina sår. Ditt besök på Kolmården gör att fler viltvårdare kan fortsätta försvara hotade arter och bokstavligen vara skillnaden mellan död och liv. Just do for me. Thanks for the beat, drop in the comments.